Jag satt på bussen i min hemstad, där jag bodde som liten pål. När en tant med krok i ryggrad, käpp och handväska klev på. Hennes ansikte var fårat, hennes hår var grått och tunt. Och jag såg att hon hade svårt att stå utan att få ont. Så hon satte sig på bussätet vid sidan av mitt, la sin handväska på golvet och presenterade sig som en britt. Hon frågade hur jag mådde, vart jag skulle om min dag. Och sen berättade hon om hur hon växte upp i korta drag. Och hon sa hon kom från Hollywood. Och jag undrar om jag sett några filmer hon hade spelat. Bara skaka på huvudet och sa att hon kom ifrån Hollywood. De röda trädhusbarackerna i östra sorgenfrid. Hon sa husen res för länge sen, men känslan sitter kvar. Hon mamma drev på varje spänn för att pröjsa hyran, skaffa mat. Folket som bodde där på andra sidan åker stod och snackade svoglud. Man kände sig rätt medioker. De andra barnen de fick minsann inte leka med oss. Jag tror nog de trodde att de brukar supa, sno och slås. Och så gick det förstås rykten att stadens fina i kvarter, att de varit modiga och häftiga och vågat sig hit ner. Och hon sa hon kom från Hollywood. Och jag undrar om jag sett några filmer hon hade spelat. Jag skakade på huvudet och sa att hon kom ifrån Hollywood. De röda trähusbarackerna i östra sorgenfrid. På något sätt kändes det hon sa precis som hänt att hon filmade en annan värld, en annan stad, som något som aldrig funnits till. Folk var fattiga och utstötta, hade knappt ens mat för dagen. Där husen de var utnötta, men det handlar om min stad. Och så slog det mig att det inte hänt så mycket sedan dess, att det bara har bytt namn och uttryck, skepnad och adress. Hollywood har blivit Rosengård, gula faran är Sebets plan, och det är samma dåliga människor i samma gamla stad. Och hon sa hon kom från Hollywood. Och jag undrar om jag sett några filmer hon hade spelat i. Hon bara skakade på huvudet och sa att hon kom ifrån Hollywood. De röda trähusbarackerna i östra sorgenfrid. Mina damer och herr jävlar, jag tror faktiskt att dessa alternativ för er har hunnit bli tillräckligt utsålt och vi ska kunna sjunga med en liten bit i alla fall. Jag tror att vi är ändå några stycken, inte så många som det kanske borde vara, som det blir liksom senare under helg liksom. Men vi är ändå så pass många så jag tror att om vi gör allt vi kan så hörs vi ända ner till Malmö. Vi gör ett litet försök.
några filmer hon hade spelat i. Bara skaka på huvudet och sa att hon kom ifrån de röda träningsbarackorna i östra Sorgen. Ha ha ha.